Andreas. Ja, är det riktigt säkert? Ja. Den har jag också. Den har precis lämnat. Säg något. Ja, vad ska vi dra åt team med då? Hur känns det att vara man för sillen? Man för sillen? Ja. Det är man man för sillen. Ja, en sillaman. Ja. Vilket märke gör du reklam för inom sillens värld? Ja. Ultrasill. Surströmming. Det var bra.